Det här är lite en så här presentation då på lite slak lina. Dels har vi då inte Annette med som skulle ha pratat ur Göteborgs perspektivet. Det vill säga hon representerar då Göteborgsregionen och deras utbildningsverksamhet. Och hade varit, och så hon har haft en del i den här presentationen. Sen har Palle nu under tiden här gjort om den här. Så jag vet inte riktigt. Men eftersom vi federerar så bra så tror vi, så litar vi på varandra. Precis. Man kan säga vi byter perspektiv lite grann. Där vi har börjat med att definiera ett problem. Vi har eller identifierat ett problem. Vi kan se att den förändring som nu sker inom skolan, och då pratar vi i första hand då förskola, grundskola, gymnasieutbildning, till viss del också vuxenutbildning. Högskola och universitet hanterar Leif, men det vi diskuterar egentligen det den skolverksamhet som ligger så att säga, inom kommunens ansvar. Och det sker en väldigt snabb förändring nu. Antalet... Ja, visst. Jag håller på med introduktionen. Antalet datorer ökar, antalet enheter ska jag säga, antalet enheter som man kopplar upp sig mot nätet ökar dramatiskt. Och det betyder att vi har faktiskt lite bråttom att komma igång med en federation, att kunna skapa det som är, nu får du trycka på knappen, som är egentligen utgångspunkten. Många satsar på att ta det man kallar för 1-1. Det här sker också då i förskolan. Så att när vi pratar användare, ja då börjar vi någonstans 2-3 år. Jag gissar att ni har sett en internetstatistik som .se har tagit fram som säger att introduktionen till internet, den ligger idag på 3 år. Hälften av alla 3-åringar använder internet regelbundet, så ett par gånger i veckan. Och det betyder att användargruppen inte riktigt ser ut som de som vi hittills har pratat om. De har inte e-legitimation. Nej, då kan ni nog inte ens stava till det. Så. Men det är där det händer. Förskolan är oerhört på när det gäller att skaffa ny utrustning. Vi har många satsningar på detta med surfplattor. Vi har när det gäller skolan överhuvudtaget väldigt många som satsar på att öka datortätheten, öka tillgängligheten till internet överhuvudtaget. Och då kommer frågan, vad ska man ha dem till? Vad ska man använda den här utrustningen till? Och det är då som diskussionen om hur får vi till ett bra digitalt innehåll till de här användarna? Och det är egentligen det som har varit grunden till det här arbetet. Hur ökar vi tillgången till digitalt material, digitalt innehåll, digitala lärresurser på ett bra sätt? Och då söker vi oss så småningom fram och landar i att vi behöver hitta bättre sätt att förstås märka upp saker, också att kunna hitta det och att komma åt det. Det är väl egentligen där vi står. Mm? Det är skönt att ha en sån här som det är pling. Vi kommer ihåg den. Det började i april kan man säga förra året med att ett SIS-projekt gick igång som handlade om att ta fram eller rättare sagt använda befintliga standarder men att välja ut vilka det vi ska använda oss av för att märka lärresurser, för att kunna säga det här är innehållet. Och så att det handlar nu om att arbeta fram både en alltså metadataprofiler, att bestämma lite grann vad som ska finnas i de här metadatafälten, det här vokabulär, att titta på tillgänglighetsfrågor. Det är liksom den ena delen. Hur vet en användare att man hittar det man vill ha? Hur har man koll på att det här passar in i den undervisning man vill bedriva? Och då är användaren en lärare i det fallet? Användaren kan vara en lärare i första hand. Det kan naturligtvis också vara elever. Men ur den meningen att en lärare ansvarar för undervisningen så behöver de kunna veta det här vi ska jobba med. Det här är vårt planeringsunderlag. Vilka resurser kan jag använda? Var finns de? Hur får jag fatt i dem? Och hur kan jag presentera dem på ett bra sätt för mina elever. Så det var den delen av SIS-projektet. Det fortsätter nu under våren med ett antal delprojekt där också tillgänglighetsfrågorna kommer in. Och den del som egentligen blev en avknoppning här vid årsskiftet, den handlar om hur hanterar vi då frågan om åtkomsten, alltså inloggningen. Och det är då som federationen blir så här svaret på den frågan. Så här ser det ut idag.
Vi har relativt inlåsta system. De hanteras förhållandevis traditionellt. Det lät nästan som jag sa omodernt. Och det här bygger inte på det som nu håller på att hända, det vill säga att man själv får ansvara för rätt mycket, att man själv sköter om sin utrustning och att man själv får leta sig fram och att det blir internetbaserat. För det är egentligen det som är liksom det nya, det som kommer att hända. Det är därför vi har de här satsningarna på fler datorer, mer utrustning. Det handlar om att komma åt nätet. Installationer av trådlösa nät ute på skolor går i en rasande takt och de blir allt mer öppna dessutom. Så att man också kan logga på med andra typer av enheter än de som skolan, kommunen tillhandahåller. Egen utrustning, egen telefon, egen dator, egen surfplatta. Och då blir det ännu viktigare att det som man ska jobba med finns på nätet och är lätt att hitta och lätt att komma åt. Det här är några av grundförutsättningarna. Attribut var en diskussion tidigare. Alla elever och alla lärare, alldeles oavsett i vilken skola de går, med något litet undantag, någon kanske en liten fristående skola, så är det så att man är entydigt identifierad. Man är någon, man vet vilka de här användarna är och de loggar alltid in på något sätt i sin skolmiljö. De har med sig ett antal attribut helt enkelt därför att det måste man ha för att kunna administrera de här av massa andra skäl. Det finns elevregister av olika slag, vilket är då en annan del i SIS-arbetet att hitta hur har vi en entydig elevinformation. Så att en del av de attribut som kommer att vara med i den här federationstanken, de kommer då också att vara så standardiserade och ligger inom SIS sätt att hantera. Precis. Tanken är att man ska kunna skapa ett konto i en miljö utan att behöva synka först. Jag återkommer till det lite mer senare. Och de plattformar som Palle representerar kommer ju vara en av de här viktiga delarna. Var hittar jag det här? Var befinner jag mig? Var möts så att säga, den eleven? Var möter eleven den uppkopplade skolan? Det kommer att ske någon typ av plattformsstruktur, oavsett vad den kan heta. En annan del är ju att när man arbetar med digitalt innehåll på det här sättet, när det är lärresurser, läromedel eller andra typer av digitala resurser, så kan man säga att risken vid missbruk eller misstag är förhållandevis låg. Alltså både den kommersiella risken som ett förlag kan råka ut för att någon annan använder ett konto och nyttjar matematikläromedlet. Möjligen är det så att man tar större skada av matematikläromedlet än den kommersiella risken. Men det är också så att för ur individperspektivet så är skadan förhållandevis liten om det är så att min identitet läcker ut på något sätt. Det finns pulfrågor, definitivt. Och det är ett av de saker som vi behöver hantera på vägen. Hur hanterar vi? Eftersom det rör oss om rätt många elev. Jag tycker Leif kan få en ny sån där. Han kan heta elev.txt. Den kommer också vara rätt omfattande och går definitivt över de 1000. Det går över 1000 med en gång. Ja, det blir någon miljon eller så. Ja. Och vi har också där vi pratar om samspel mellan flera olika federationer. Vi tänker väl oss att vi kommer att koppla på SVAMID till exempel för universiteten. Därför att på universiteten finns det lärarstudenter. Och lärarstudenterna går ut och har arbetsplatsundervisning. Verksamhetsflaggad undervisning tror jag det kallas. Där man går ut och är på skolan helt enkelt. Varför ska då man behöva det första man gör gå till någon sorts AD-administratör och få sig ett konto? Varför inte bara använda sitt universitetskonto? Det har funnits rätt mycket diskussioner om hur vi ska kunna underlätta för de elever som vill komma lite snabbare fram, som mycket väl skulle kunna ta del av det som universitet och högskolor jobbar med redan under sin gymnasietid. Precis. Till och med grundskola. Ja. Hur var 25 miljoner lägger universiteten eller VHS ut på utskick till gymnasieungdomar med identiteter för att kunna logga in för att liksom söka till universitetet. Det skulle kunna skötas som en sån här federation. Jag gillar det där tvångsdigitalisering. Ja, ja, 25 miljoner. Men det är som lite Danmark, lite tvångsdigitalisering. Klipparna, ja. Så här skulle då... Så här ser det väl ut idag, så att säga. På en skola så har man ett antal verktyg. Man har kanske lek och lär, pingpong, man e-post, per capita och så vidare.
Och en lärare loggar in, var det någon som sa, 35 gånger om dagen i olika system, i olika användarnamn och lösenord. I bästa fall. I värsta fall så har de samma användarnamn och lösenord och blir ett av dessa system hackat, som någon blogg någonstans kanske, som det var alldeles nyligen. Så är man då exposed på alla dessa system. Och kan, måste gå in på varenda system och byta. Men man har ju samtidigt nytta av alla de här verktygen, så man kan ju inte bara låta bli. Utan, och det är klart, det här är ju, nu slår jag in öppna dörrar, för det är här vi pratar om i Single Sign-On-federationen. Vi tänker oss en traditionell federation här, där alla kommuner, som idag naturligtvis redan har ett AD eller något liknande motsvarande, ska kunna ansluta sig. Sätta ut sin egen IDP, inte någon central eller någon annan, utan sin egen IDP. Ansluta sig till federationen och därmed kunna identifiera sig till de olika verktygen som elever och lärare framförallt då har nytta av. Och vi ska se, jag ska ta den där, ja. Och den drivande klon i det här, så USP:n, är enkel åtkomst av läromedel. Att läromedel då, eller läromedelsförlagen, till, ja, de traditionella men kanske nya också, kommer till det, ansluter till federationen. Idag så är det så att jag som då jobbar med en lärplattform, en lärmiljö för skolan, får gå och prata med varenda leverantör av material och säga, hej, ska vi integrera så att våra kunder kan använda det här? Ja, men det är bra, vi gör så här och vi har de här webbservice, det är jätteenkelt, det är ett REST API, man ansluter sig och så. Ja, men din kollega eller din konkurrent också ett REST API som de har hittat på själva, alla har hittat på sitt eget själva. Och tanken är då att vi ska slå ihop det här. Dessutom så kommer vi använda någonting som inte egentligen har med det här att göra, men en annan typ av standard för att sköta återkopplingen mellan lärmiljön då, som skulle vara pingpongfronter eller Moodle eller vad det nu är, som är själva, kallar det en portal i alla fall, en skolportal då, och de olika lärsystem som finns ute på nätet som man vill koppla ihop det med. Och det, tanken då att man har en federation är för att det här gänget till höger för mig då, som jag, om jag delar upp de här SP:erna, alla de här SP:er, och så säger vi att vi har då lärmiljön som är då kanske portalen, det finns ju dessutom då olika förlag. Jag tror ju att det kommer komma en hel del nya, helt nya spelare i den här branschen då. Kanske mera open source och så, som hakar in i den här federationen. Men förlagen behöver vi som bara göra en integration, koppla sig mot federationen och säga, vi litar på den här federationen, kommer elever. Så vet vi via attribut vilken skola och klass det är. Och hur funkar det idag? Jo, idag funkar det så att en lärare går in och köper material från kanske Liber. Så laddar man upp en Excel-lista med sin klass. Och så är man den här klassen och så köper man och betalar på något sätt och avropar mot något avtal som skolan har. Och köper matte för årskurs 3 till exempel. I alla fall så skulle läraren gå in och säga, jag köper matte till min klass, årskurs 3 på Rudbecksskolan. Man behöver inte hantera, ja, i den här Excel-listan så var det förstås använda någon lösenord eller någon man får ut dem sen så att säga. Helt plötsligt behöver du inte längre förlagen hantera de här kontorna specifikt. Och vi pratar om, som du säkert vet, ni som håller på med sånt här, att konton kostar jättemycket pengar. Får jag säga något? Absolut. Vad härligt. Det här var en helt ny bild. Ni såg den tidigare listan. Det var rätt många tänkbara tjänster och då har vi bara skummat ytan. Det finns så många andra tänkbara resurser på nätet som en skola har användning av och där det finns en fördel med att man är identifierad. Om vi tar hela myndighetssidan, det finns rätt mycket offentlig information som skulle kunna göra nytta i skolan. Det finns rätt många andra organisationer, det finns rätt mycket. En del av det kan bara ligga där förstås. Man kan konsumera det utan att vara identifierad.
Men det finns ju egentligen två fördelar med detta med att vara tydligt identifierad. Den ena är att man då kan uppfylla vissa krav, att man har en kommersiell överenskommelse, man har köpt rätten till, man har köpt det här läromedlet. Den andra är ju att det går att skapa tjänster. Att jag som pedagog kan säga, det här är det utsnitt ur den här jättelika databasen som mina elever ska möta när de kommer in. De behöver inte logga in, utan när de kommer in till den här tjänsten. De kan hitta allting annat, men det finns ett urval. Så att i båda fallen så handlar det om, det finns ett urval som passar mina elever, antingen att jag har köpt det eller att det är någonting som jag kan själv ha liksom gjort. Så därför är just detta att kunna vara identifierad viktigt, oavsett om det är en kommersiell tjänst eller om det är någonting som jag liksom kan använda mig av i undervisning som då egentligen inte kostar pengar. Men där jag kan ha en tydlig relation med den som tillhandahåller det här innehållet. Precis. Och man kan även använda de här tjänsterna oavsett om de kostar pengar eller inte för olika grader av examination. Alltså värdering då av... Det som vi arbetar med nu, och vi har gott om tid på oss. Det här ska inte gälla förrän i april i år. Vi ska se till att vi har en styrgrupp med ett antal personer då, eller organisationer beroende på hur man ser det, som de då får representera, som säger detta är viktigt, detta vill vi jobba med. De kommer att vara då styrgrupp under ett år, det vill säga det blir en interimistisk grupp som de behöver ta vissa beslut så småningom. Hur man ansluter nya medlemmar, vilken policy som ska gälla. Det är ett antal sådana här dokument, lite formalia som vi behöver sätta från april i år till någon gång april nästa år. Vi behöver se till att vi har de här. Hur ser de här avtalen ut? Vilka är det som ska teckna avtal? Att det är de som jobbar med identiteter, självklart. Hur är det med de som levererar tjänster? Är det ett avtal eller är det någon sån här jag accepterar, klick och så kör man? Där har vi duktiga jurister som jobbar med detta. Men det är ett antal saker som behöver så att säga, finnas på plats och säga att det här är den grupp som jobbar med det här. Vi har arbetsgruppen då som sätter upp det, själva den tekniska federationen. Så att piloter kommer att kunna köra under det här, i det här under från april och framåt. PUL fanns med där förstås. PUL är en av de saker som vi behöver jobba med. Tanken är att det får ligga som ett parallellt spår. Någon slags PUL-observatorium som vi får plocka lite frågor till vart efter som vi stöter på dem. Mm. Och Göteborgsregionens kommunalförbund är då ett exempel på en... Vi har mycket kontakt med Göteborg. Pingpong är väldigt stort i Göteborg, råkar vara så. Och... vad skulle vi säga om det här? Det här är ju egentligen då hon som är sjuk som har skrivit den här sliden. Men det handlar om att i regioner, vi har också Västerbotten, jag tror det var några här från Västerbotten, var det inte det? Nej, kanske inte. Där var jag, precis. Där man också har en region, där man redan börjar bygga en sån här federation lokalt i en region. Och man har också lite sådana tankar även då i Göteborg. Och då gäller det ju för oss på något sätt att fånga in den kunskapen och den förståelsen för att det finns ett behov, knyta ihop oss på något sätt, och antingen finns det en färdig federation så får man väl knyta till sig den federationen till skolfederationen i sig, eller också så hjälps man åt och knyter ihop säcken i det stora hela, så att säga. Det är också så att de då Sunet och SC är de som är med och ser till att den här tekniska delen kommer upp. Det är skönt att ha sådana som Leif och Staffan med där. Mm. Det är kul att jobba med Leif. Man får så här mejl där man inte ens begriper någonting. Jag förstår vem du kommer ifrån. I övrigt så har jag ingen aning, men det är kul att ha sådana. Jag ska spara dem, tror jag. Men det betyder att det finns då en teknisk struktur vi kan vila på. Vi kan återanvända sånt som vi redan har gjort. Och det har varit ledstjärnan i hela det här arbetet. Vi bygger inga nya standarder, vi använder de som finns. Vi utgår från de erfarenheter och kunskaper som finns i hur man bygger federationer. Mm. Men för att ha ett tydligt kundfokus, användarfokus, så kommer då GR, alltså GR-utbildning, att vara de som så att säga, svarar för att det finns kommuner som fattar vad den här federationen går ut på, som kan se till att de är med där och kör, och att de ser till att de har några av sina leverantörer med. Det är trist att visa upp någonting som är tomt. Tanken är förstås att det här så fort som möjligt ska finnas någonting, om man säger, så här går det till. Svårigheten med att bevisa detta är att för en användare så kommer de möjligen inte se någon skillnad.
Den elev som idag loggar in därför att Palla har gjort ett jättebra integrationsjobb och kommer åt någonting utan att behöva logga in igen kommer att uppleva att när den här nya kommer så behöver jag inte logga in då heller. Så att det är inte riktigt ur användarperspektivet som det här kommer annat än att möjligen finns det många, många fler. Och det är egentligen det vi vill uppnå, att det finns många fler som på ett enklare sätt kan erbjuda sina resurser, sitt innehåll. Mm. Så såg ni inte er själva på listan här så kommer kontaktdata om en liten stund. Ja, okay. Ja, möjligheterna är då single sign-on förstås, samma som de pratar med Danmark, och single sign-out, eller single logout som heter också, om det är så att vi kommer fram till att vi tycker det. Båda de här teknikerna har ju så sagt, behäftade med användbarhetsproblem naturligtvis, men det har vi redan tagit upp här alldeles nyss då med, i Danmark. Att det, antingen så måste man informera väldigt mycket om det eller också får man låta bli det. Men single sign-on är nästan ett krav, Tova. Och det tror jag inte kommer vara något problem. För att, till skillnad från ett medborgarkonto där man går in på biblioteket och Friskis och Svettis och sen på, till Skattemyndigheten, så handlar det här om kontexten utbildningsskolan. Jag har gjort den, det är en enklare avgränsning så det är lättare att förstå i alla fall. Jag tror att man inte kommer ha så stor problem med det. Det vi pratar om egentligen är ju inbäddade tjänster hela tiden, att man i sin lärmiljö har hela tiden kan bädda in många fler tjänster än vad vi har idag. Både ny, alltså plus att allt, att man inte ska behöva gå till massa olika ställen då. Jag vet inte riktigt vad det här. Har du något mer att säga om det här? Nej, alltså det jag tror att det handlar också om att se till att vi får fram nya tjänster som inte finns idag. Att det underlättar för de som har tjänster att öka sitt utbud. För att vi tar bort en del av tröskeln, eftersom det var där vi började. Vi behöver öka tillgången och öka användning av digitalt innehåll i skolarbetet. Och då är det här ett sätt att minska en del av de trösklarna. Det finns några trösklar kvar. En del kan heta affärsmodell. Hur tar man betalt? Men vi har åtminstone tagit bort några av dem som handlar just om hur man kommer åt och hur man hittar. Och därför löper de här två arbetena, alltså federationsprojektet och standardiseringsprojektet, parallellt och synkat. Ja. Mm. Ja. Behöver vi säga så mycket mer om det här? Det är alltså en pilot, vi har redan nämnt det här tror jag egentligen, eller hur? Mm. Att vi får från Sunet och SC-stiftelsen och så vidare. Ja. Piloten ska starta redan i april, alltså det är ju snart. Och det är långt. Vi räknar med att den ska hålla på i 2 år. Det kommer ta ett tag att få alla och bara fungera ihop, interoperabilitet och så vidare. Så det, men det är därför vi också ska sticka ut och kunna säga att vi sätter igång med en gång. För annars, det är först när man börjar testa det praktiskt som man förstår, tror jag. Ja. Och ett stort arbete kommer ju att handla om, det kanske finns som en, det här är utmaningen. Hur får vi med alla de tänkbara, ja det är kommunerna förstås, det kan finnas andra, alltså rätt många andra skolor som skulle kunna vara med och köra det här. Vi har alla de som ska kunna leverera tjänster, det vill säga det är rätt mycket att liksom skaka upp folk och se att detta är någonting man behöver hålla på med. Det finns en del sådana här inlärningsmodeller som säger att nere i ena hörnet så finns den här vegeterande sorten. Man vet inte att man inte vet. Och man måste flytta sig åtminstone att man uppfattar att är det någonting som jag inte vet, att man blir medveten om det, då kan det börja hända saker. Och det kommer att vara ett av liksom de stora arbetsområdena. Att förflytta de som vi tror har glädje av detta från liksom det här stadiet, jag har ingen aning om att jag inte vet, till att jag åtminstone uppfattar att det är någonting som jag inte riktigt kan, som jag borde ta reda på. Och det är då som inlärningen. Det kallas pedagogik ibland, detta. Så att, och det är förstås ett av de stora delarna. Vi litar på tekniken. Sen gäller det att då få de som ska köra det här att se att det här är riktigt bra. Mm. Eller hur? Mm. Var länge sedan vi hade mentometerfrågor, så nu är det dags. Vi måste. Yes. Så att, det här är ju naturligtvis en utmaning. Fixar vi det här? Och om ni nu skulle sitta här och starta en federation, vad skulle ni se som den största utmaningen för att förverkliga det här? Är det att leverantörerna av utbildningsmaterial tjänar sig bra på sina pappersböcker så att de vill inte vara med? Det finns egentligen inga bra digitala läromedel. Det är lagar som stoppar det här.
det är alldeles för mycket regionalt tänkande, så att vi får inte till en nationell, även fast man har egentligen samma intresse i de olika kommunerna och regionerna. Behövs någon form av pengar för att det här ska växa, för att komma igång. Det är väl en sak man vill igång, men för att få igång saker och ting. Vi sitter fast i tekniska lösningar som omöjliggör en federativ lösning. Det är egentligen ingen som känner till det här som är på någon slags beslutande nivå. Vi hittar ingen samordning av det här på något sätt. Även om den här federationen ska vara en liten del, så behövs någon form av samordning och huvudman i det hela. Eller är det andra problem? Vad skulle ni tycka? Vad tänker du? Finns det något sådant att markera allt i det här? Andra problem. Ja. Kör! Okej, aha. Ja, okej. Informera. Det finns möjligheter om detta. Det är viktigt uppenbart. Sitter fast i tekniska lösningar, så är det nog till viss del att en del av de här kan inte hantera den här tekniken, men inte alla. Finansiering, få till en huvudman, andra problem, leverantörer. Okej, bra. Då tar vi nästa fråga. Och det är, med de problemen, vad är viktigt att vi fokuserar på? Viktigast att komma igång med först här till federationen. Knyta till sig leverantörer av läromedel, leverantörer av andra tjänster, leverantörer av identiteter, kommuner, myndigheter, skolor, regioner. Vilka bör man närma sig för att få det här att komma igång helt enkelt? Så vilka bör vi bränna arbete på först och främst? Ja. Mm-hmm. Okej, okay. Det är ut och vallfara i kommunerna. Och jag tror Mats har en lång resa framför sig här under våren. Men då vet jag, då kör vi. Vi tar väl en fråga till. Och viktigaste hindren att övervinna. Motstånd bland läromedelsproducenter, andra tjänsteleverantörer, bland leverantörer av identiteter, bland kommuner, myndigheter, skolor. PUL, hinder, tekniska frågor, ekonomiska frågor. Vad tror ni blir det jobbigaste för gänget här? Då kör vi. Ja, det är entydigt. Då vet vi. Det är lycka till. Det hänger ihop i alla fall. Stort förtroende för kommunen. Precis, precis. En kort fråga innan vi tar kaffe. Är det någon som har något spontant? Ja, där. Mats Garnström, Västerås stad. Vi medverkar lite i CES-samarbetet, i sambrukssamarbetet. Och nu startar SKL också igång CESAM. Jag jobbar med semantik, och det är liksom inte utan att jag liksom tittar drömskt mot Danmark och en digitaliseringsstyrelse med tvångsdigitalisering. För frågan är nu, för nu kör vi igång den här typen av välmenande, intressanta projekt på flera fronter. Men vem fan ska definiera vad en elev är? Ska ni definiera? Ska ni ha egen definition på attributen? Ska vi i sambruket ha en annan definition på elevskola och våra attribut? Ska CESAM ha sin definition av elevskola och övriga attribut? Vi kan inte hålla på att starta upp olika projekt och liksom etablera en jäkla massa olika standarder här. Som sagt, jag skulle önska att vi såg staten i en starkare ställning, men om vi inte kan hitta eller få den typen av initiativ, då måste vi börja prata med varandra, för annars kommer vi att skapa ett likadant kaos som vi försöker undvika. Ja. Mina 2 cent. Så. Ja, jag vet inte ens om de var frågor. Det kändes mer som ett utropstecken efteråt. Självklart det är så. Och då, ur mitt perspektiv, så har vi en standardiseringsdel i Sverige, och det är den som ska liksom se till att vi landar detta i. Och det är därför som de här CIS-arbetena, de olika grupperna, är så viktiga. Då hoppas jag att alla de som håller på med olika typer av standardiseringar ingår i de grupperna och inte
som sagt, gör regionala eller egna lösningar, utan att vi hittar, för det är svårt att se någon annan typ av liksom organisatorisk tillhörighet. Och i det här arbetet med både federationer och standarder så är SKL en av de aktörerna. Okej, så det är inom ramen för SIS vi sätter standarden? Ja, okej. Alltså Skolverket sitter ju med och är ju representerat i alla fall i det här arbetet. SKL har vi ju kontakt med. Så det är klart att det finns en risk att det blir flera parallella arbeten här. Men vi gör vad vi kan i alla fall för att försöka prata och försöka prata ihop oss. Men nu har ni funnit varandra, så att nu vet ni att ni finns och får väl försöka ta kontakt. Det här är ju ett typiskt sånt forum där man kan träffa likasinnade som också jobbar parallellt med någonting. Kaffet hägrar, men en sista fråga. Ja, jag kommer från Värmland och det kommer ju människor från, jag tror och hoppas, hela Sverige här. Ni kan ju inte ensamma fara runt till alla kommuner och lobba för det här. Utan det ankommer ju på oss som sitter här. Och nu kommer jag från Värmland, som jag sa, Arvika. Och där ska det nu i år ge en dator till varje elev i såväl grundskola som gymnasium. När jag såg de medlemmarna i Göteborgsregionen som var med, då tänkte jag, finns det ingen ifrån västra Sverige som är med i det här? Då är jag ju sorgsen. Eller också är du väl hjärtligt välkommen. Alltså, ja, det... visst, men jag är beredd faktiskt då, vart jag nu ska vända mig när jag kommer hem, och säga till någon som har något att säga till om. Men jag vet liksom inte var jag ska börja. Skolchefen, kommunchefen, bla bla bla. Men SIS har nu ett arbete som du kan vända dig till. Det är 30 organisationer som är med i arbetet, och det här är alltså en undergrupp till det arbetet. Så att det är väl, om inte annat, så skulle jag föreslå att SIS... Alltså, det här är den klassiska frågan som gäller hur kommer man till tals med 290 kommuner som dessutom har den egenheten att de ligger precis överallt och inte samlas på ett ställe. Och det går inte att göra på något annat sätt än att dels jobba med så många man kan hitta och som sen får spridare, och sen hitta de regionala grupperingar som, för det finns det överallt. Det finns olika typer av regionala förbund, kommunförbund på olika sätt. En nyckelgrupp i det här, det är ju de som arbetar med mediacentraler. Och det är där som jag tror en utav drivkrafterna kommer vara de mediecentraler, de regionala bildningar som idag jobbar med att distribuera till exempel UR:s programvaror och annan typ av film, media, andra typer av resurser, som jobbar redan idag, som redan har ett stort antal kommuner liksom i sitt nät. Det är en utav de grupperingar som når rätt många och som har dessutom ett eget intresse av att hantera identiteter, därför att de jobbar med upphovsrättsskyddat material. De behöver se till att man har en bra koll på vem som använder vad. Så här ser det, ska jag säga, alltid ut när man vill liksom jobba med kommuner. Och det är bara bita i och säga, då får man resa lite till och hoppas att andra liksom tar vid. Mm. Nu är SKL kontaktade så att de kommer med det här på något sätt. Och sen handlar det om att sprida information då på ett sätt. Och sen en sista sak. Det är, om inte man har staten som, eller tvångsdigitalisering, som, då är det väldigt bra att ha någon som man kan vända sig till. Om det nu ska vara SIS eller Palle eller någon annan. Det spelar ingen roll. Bara att det är någon som står som huvudfigur. Mm. Liksom pingvinen och så vidare och så vidare. Ja, vi har, huvudman är ju huvudmannaskap för federationen, är ju någonting som står högt upp på vår dagordning. Och det är den här styrgruppen som vi pratar om, och där pratar vi om att få in folk från till exempel SKL och andra, så att man kan bygga någon form av överbyggnad på det här. Men det här arbetet har gått ganska snabbt, får man lov att säga. Idén väcktes i fjol, och nu så är det då, låt oss göra någonting praktiskt för att komma vidare. Se vilka problem vi springer på. Det är väl... alltså jag tycker det har ju tagit ett helt år, så att jag tycker att det börjar bli otåligt nu. Jag förstår. Det börjar bli lite otåligt. Vi behöver göra något. Här kommer en fråga till.
Ja, det blir nog inte så mycket fråga. Det kanske blir ett sånt här utropstecken det också. Mm. Jag har jobbat mycket med vård och omsorg. Jag har varit ansvarig för HSA-katalogen, alltså motsvarande katalog för vård och omsorg. Och det är också en del som ramlar ner på kommunerna. Och skolan ramlar ner på kommunerna. Och deklaration av uppgifter ramlar ner på kommunerna. Det är väldigt mycket som hamnar på kommunerna. Som du säger, 290 stycken. Var och en har sin politiska styrning, sin egen politiska autonomitet. Det finns ingen myndighet som säger åt en kommun vad man ska göra. Man får inte det myndighetsstyre. Så att det är verkligen att gå med hoven, gå för och visa att det här fungerar. För seeing is believing, verkar som i kommunområdet. Och det är mycket det ni jobbar med, Västra Götaland och Umeå eller någonting liknande som håller på med. Det handlar precis bara om det. Att man ska förstå att det här är bra. Det är det vi behöver för kommuner. Och när det gäller innehållsleverantörer så handlar det om att säga att okej, vi får inte sälja annars därför att kommunen är på. Så att det är absolut bara det handlar om. Och SKL är verkligen en nyckelspelare, för det är de som ska företräda kommunernas hela verksamhet i alla delar. Absolut. Det måste finnas någon huvudman som man kan hålla i handen, och det ska nog vara SKL. Det hoppas vi. Fast man kan också säga att det går ibland mycket fortare än vad man tror. Alltså den här surfplattan från företaget med äpplen på fanns inte för 2 år sedan. Jag såg en statistik bara för någon vecka sedan att ungefär 40% av alla kommunfullmäktige idag utrustas med surfplattor. Det går ibland mycket, mycket fortare, och det betyder också att förståelsen för det här arbetet ökar naturligtvis, att liksom, om digitaliseringen når till alla möjliga delar av kommunen. Så ibland går det mycket fortare än vad man kan föreställa sig. Det känns som att vi har närmat oss en viktig fråga här med samverkan och så vidare kring det här. Ska ni ha kaffe eller ska fortsätta prata? Jag tror det är kaffe tyvärr. Vi har en liten frågestund sen. Så att vi ses här. Vi har bränt över lite, så 10 över. 20 minuter kaffe.